om man ska ersätta ett manuellt moment med en maskin så måste ju maskinen vara antingen jättesnabb eller väldigt självständig. Så att den kan jobba utan att en person behöver styra varje rörelse. Bra sats skulle jag säga är en riktigt modig satsning av Södra. Där skog möter ingenjörskåren och utvecklar en metod, en maskin för markberedning och plantering. Den här innovationsresan som vi är på i Bra Sätt, den kommer göra att mycket ny teknik blir tillgängligt för skogsbruket. Att vi får till en bra föryngring är ju en viktigt ur hållbarhetssynpunkt. Det är viktigt för skogsgårdens lönsamhet och det är viktigt för att vi ska kunna utnyttja de markerna, våra skogsmarker, på bästa sätt. Med en planteringsmaskin där vi gör en markberedning i samma tillfälle som vi gör planteringen så kan vi skapa en optimal planteringspunkt med mineraljord där vi kan sätta plantan mitt i den här mineraljordspunkten. Och med mycket mineraljord på plantan så vet vi också att plantöverlevnaden ökar eftersom vi minskar risken för snytbaggeskador. Och vi klarar också att sätta plantan djupt så att vi får en bra rottillväxt och en minskad risk för uttorkning eller drunkning på plantorna. Utmana oss själva på här är ju att ta teknik som kanske används på många andra områden. Att vi pratar självkörande bilar och så här mycket. Men just här så ska vi försöka göra någonting som är självkörande ute i skogen. Och det är ju en stor utmaning och vi lär oss massor varje dag. När man befinner sig på en sån här föryngringsyta som vi gör här så har man ju utmaningar som stenar och stubbar som kanske inte finns om man har självkörande bilar till exempel. Vi nu exempelvis kommer att ha exakta koordinater på vart vi sätter alla förädlade plantor. Och den informationen kan man ju då börja spara och lära sig av och göra mycket bra saker med. Där exempelvis det skulle kunna gå vidare i nästa led, i gallring, att de plantorna vi har liksom investerat i som skogsägare och som Södra, och att de får stå kvar i backen. Jag har varit med både i visionsskapandet och de övergripande idéerna, och sen så driver vi ju arbetet främst med interaktionen med operatören. Hur dens arbetsdag kommer att vara och se ut och vilka verktyg kommer den hantera. Vi gör den här satsningen för att vi ser att det finns ett behov av att utveckla föryngringstekniken i vårt område. Vi ser att skogsbruket i stort har utvecklats väldigt mycket när det kommer till mekanisering och teknik. Men när det kommer till just skogsvården och framförallt föryngringsfrågorna så har vi kvar samma metodik som vi har haft under väldigt, väldigt lång tid. Med autonom föryngring så ser vi att människan, den här operatören, kommer att satsa på den gröna delen, det vill säga att få en planta att hamna på rätt ställe och trivas och ha en god plantvård. Medan det tunga och slitiga jobbet med att plantera idag och att bära ut plantor och så vidare, det gör maskinen alldeles utmärkt. Och det kan människan överlåta åt maskinen. Och på det sättet så tror vi att vi kan skapa framtidens attraktiva skogsvårdsarbete.